Det är alltid trevligt att få samlas så här inför julen och tjäna på julefriden lite grann. Vi har fått upp julgardinerna, knäcken är segare än vanligt, gröten den är vidbränd, grytan är doppad, klapparna är inslagna, pengarna är slut och skinkan den är grillerad. Nuri, halta jolla kinku! Men ängeln sa till den: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Han älskar dig där du är, inte där du bor.
någon gång bjudit upp någon till dans? Ingen? Ja, alltså det är ingen fara. Jesus, han gillar dans. Han tristade med fariseerna. Så det är lugna puckar. Tänk om det är en bra bild för hur Jesus närmar sig mig och dig. Liksom, får jag lov? Alltså han respekterar mig, han respekterar dig och din vilja. Och han vill så gärna få dansa genom livet med dig, leva sitt liv med dig och ge allt han kan ge. Men han respekterar din vilja. Så därför är det upp till mig och till dig att säga, ja, jag vill leva med dig, dela livet i alla. Det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor skulle nu komma till världen. Han var i världen och världen hade blivit till genom honom och världen kände honom inte. Han kom till sitt eget och hans egna tog inte emot honom. Men åt alla som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Och dem som tror på hans namn. Över stallet i staden Betlehem. Det fanns ett barn i krubbans hand. Hans namn är över alla namn. Och det barnet är Jesus frälsare. KBL 463. Du har motorhuven öppen och lyser på.